Vilket tal ska stå istället för A? Så för att kvoten här ska bli ett så måste täljaren och nämnaren bli samma sak. Och här kan vi ju titta här då på kvadratroten ur ett tal gånger kvadratroten ur ett tal. Det är detsamma samma som talet själv. Så istället för att skriva allt det här uppe i täljaren så kan vi bara skriva ett A delat med 5 är lika med 1. Och om kvoten här ska bli 1 så måste täljaren och nämnaren vara lika stor. Så A måste vara en femma.